Du lyssnar på Ad Peoples rekryteringspodd och just nu är det klädkod badkläder som gäller. För vi ska prata med Svenska Bad som ska rekrytera en ny medarbetare. Varmt välkommen Ulrik Dahl, VD på Svenska Bad. Tack så hemskt mycket. Mm. Nu, tänker jag, nu ser jag framför mig att du är en sån här person som tillbringar väldigt mycket tid i bubbelpoolen. Ja, jag önskar att jag tillbringade mer tid i bubbelpoolen. I huvudsak så tillbringar jag min tid med att se till att våra kunder ska kunna tillbringa tid i sina bubbelpooler. Mm. Och försöker få dem att kunna njuta av lite vardagslyx. Ja. För om vi ska sammanfatta Svenska Bad så är det där vi hamnar i bubbelpoolen eller i jacuzzin eller spabadet eller vad man säger. Ja, men det är helt riktigt. Svenska Bad är ju ett, ett företag som designar och säljer eh, bubbelbad, eller om du vill kalla det för spabad. Mm. Eh, och vi arbetar på den skandinaviska marknaden. Eh, vi har även kunder i bland annat Frankrike och Polen. Mm. Vad kan man säga är typiskt för era produkter? Jag skulle vilja säga att dels så är de av skandinavisk design. De är lite mer minimalistiska än vad man kan se när på kontinenten där man gillar väldigt mycket blinkande kulörta lampor. Vi mm. är lite mer återhållsamma. I Sånt gillar du. Jag tror att i Skandinavien så gillar vi det lite mer återhållsamma mm. och uppskattar det mer. Jag skulle också vilja säga att vi håller väldigt hög kvalitet på våra produkter. Vi jobbar väldigt mycket med att de ska vara energieffektiva. Vi vann ju faktiskt bland annat Aftonbladets lilla sammanställning här i tidig höst. Som det mest energieffektiva badet i Sverige. Det är vi väldigt stolta över. Och vi jobbar även med nya produkter för att kostnadsbespara. Då. Vi pratar ju väldigt mycket energipriser i dessa mm, dagar. Så verkligen. Det, det jobbar vi väldigt hårt med. Ja, för det, där är ju, det vet man ju att en, ett spabad kan ju vara en riktig energitjuv. Ja, det, det kan vara det. Vi har låtit testa några av våra bad på Rice Testinstitut i Borås. Och om vi nu tar det här Denverbadet som vann det här testet så kostar det alltså inte mer än ungefär 275 kronor per månad mm. att driva. Och det är en överkomlig kostnad? Ja, jag tycker faktiskt att det är en överkomlig kostnad. Och, alltså Vardagslyxen behöver vi ju faktiskt under oss. Ja, och Svenska Bad, ni ingår i Midac koncernen Som har bas i Jönköping. Eh, Midak-koncernen består av fem olika ben. Det är Consulting, det är Industry, eh, det är Relocation, det är Midak Indoor Living och eh, i det benet som vi ingår i då, Midac Outdoor Living. Eh, och i det benet så har vi även Hillerstorpträ, eh, fantastiska trädgårdsmöbler. Mm. Vi har ett företag som heter Bebo som eh, designar och säljer möbler som är cross-border mellan inne och ute. Vi har Svenska Pool och Spa som är en, en kedja av butiker som eh, säljer poler och spabad. Och så har vi Svenska Bad. Eh, och Svenska Bad, ni, ni designar eh, spabaden. Har ni egen tillverkning också? Ja, vi, vi designar våra egna bad och sen så har vi sedan många år en partner bort i Asien som tillverkar baden åt oss. Och nu som sagt då, så söker du en ny medarbetare som har, kommer att ha ett ganska stort ansvar för ert sortiment och era produkter. Ja, men det, det är helt korrekt. Vi, vi söker en ny medarbetare eh, med ansvar för produktsortimentet, eh, inklusive våra reservdelar och våra tillbehör. Mm -hmm. Vad kommer tjänsten gå ut på? Eh, tjänsten kommer gå ut på att dels förvalta det produktsortimentet vi har, eh, utveckla befintligt produktsortiment men också utveckla nya och spännande framtida produkter. Mm. Och Produktutvecklingen, eh, vad, är, vad är det för frågor som är aktuella då? Jo men eh, dels så har vi ju befintliga spabad eh, och vi behöver ju naturligtvis utveckla dem tekniken går framåt, vi får nya krav från marknaden. Mm. Och vi är ju ett bolag som vill ligga i framkant och därför så har vi ett behov av att konstant utveckla våra produkter och våra sortiment. Det kan ju vara både på den tekniska sidan men också i rent designmässigt. Mm. Energiförbrukning till exempel? Energiförbrukning inte minst. Mm. Eh, generellt om, om era produkter, ska man säga att det här är eh, lite mer premiumsegment som ni levererar? Vi har eh, produkter i tre stycken olika nivåer om vi kallar det för det. Eh, vi har ett bassortiment, vi har ett mediumsortiment och så har vi ett premiumsegment av produkter. Mm. Eh, och man kan väl säga att vi säljer väldigt mycket produkter av eh, medium och eh, premiumsegment. Mm. I den här tjänsten, då, kommer man ha ansvar för hela produktsortimentet? Ja, men det är helt riktigt. Man kommer ansvara för hela produktsortimentet. Eh, från ax till limpa kan man ju säga. Det handlar ju om att utveckla nya produkter implementera dem i, i både befintliga och i nya produkter och sen så ska vi släppa ut dem på marknaden. Mm. Så det är en tjänst där man är med hela vägen från ritbord tills vi släpper ut det på marknaden. Ja, och ha både kontakt då med, med leverantörer och, och återförsäljare? Ja, jätteviktigt. Ehm. Dels så måste vi ju ha goda rel relationer med våra leverantörer för att se eh, vad de utvecklar och eh, hur de ser på framtiden och vilka produkter de har på gång. Men vi måste ju också läsa av marknaden och det innebär ju att man måste ha kontakt med våra återförsäljare eh, både i Sverige, i övriga Skandinavien och Europa för att, för att läsa av eh, önskemål och krav från marknaden. Mm. Är det det som är kärnan i den här rollen? Att man har de här relationerna då åt båda hållen och läser av marknaden eller är det produktutvecklingen? Jag skulle vilja säga att det är en kombination. De där lever i symbios med varandra. Det är två väldigt viktiga delar. Mm. Helt klart, alltså, de går hand i hand. Ja, men man behöver vara ganska kommunikativ och ha mycket dialog med människor. Det är inte bara en tjänst där man sitter och räknar på Energiförbrukning och, och mått hit och dit. Nej, nej, verkligen inte. Kommunikation och dialog, det är ju det som är grunden för att man sen ska kunna göra sina beräkningar mm. och kunna kontrollera och säkerställa att vi har bra produkter som vi släpper ut på marknaden. Vilka är det man kommer ha kring sig på företaget och jobba med? Man kommer jobba dels tillsammans med mig. Man kommer också jobba tillsammans med sälj som ju ger input utifrån marknaden. Kommer också jobba med ekonomi och naturligtvis så kommer man jobba tätt tillsammans med inköp. Mm. Man blir ju väldigt mycket spindeln i, i nätet för att hålla ihop produktutvecklingsfrågorna i företaget. och Så jobbar man ju tillsammans med andra funktioner för att få ihop helheten. Vad behöver man ha för bakgrund då? Vad är det du letar efter? Jag ser att vi behöver en medarbetare som dels har en, en teknisk förståelse. Man behöver ha ett öga för design. Man behöver ha en internationell vana. Vi jobbar ju internationellt. Mm, bekväm att prata engelska? Absolut, jätteviktigt. Man behöver som vi sa tidigare vara kommunikativ. Kontakten med människor är, är jätteviktig. Jag ser väl också att man behöver ha en nyfikenhet och ett intresse för det man gör. Och sist men inte minst, man måste ju vara engagerad. Mm. Och gilla att bada, tänker jag. <laughs> stort plus. Stort plus om stort man gör det. Så, ja. stort plus. Ja, man ska inte ha någonting emot i alla fall. Eller? Absolut mm. inte. Ja. Engagerad, vad menar du med det? Engagemang för mig är jätteviktigt. Är man engagerad i det man gör och kombinerar det med nyfikenhet och intresse och naturligtvis en, en kunskap så kommer man ju väldigt långt enligt mig. Och då tror jag ju att, att vi som företag och vi som medarbetare kommer kunna utveckla nya produkter och företaget tillsammans på ett jättespännande sätt. Mm. Hur är du som vd då? Man kommer jobba nära dig Har ha dig som chef. Jag tycker om att ge människor ansvar och jag tycker om människor som tar ansvar. Och sen gillar jag att arbeta med fortlöpande avstämningar så att vi allihop är på samma plan och överens om vart vi ska och vad nästa steg i en process är. Mm. Hur är det att jobba hos Svenska då skulle jag säga? Hur är ni som arbetsplats? Vi är en, en ganska informell arbetsplats. Vi är inget jättestort gäng. Vi jobbar ju tajt tillsammans i en liten organisation. Den här tjänsten kommer att innebära att man får vara med och utveckla framtiden för företaget i nära samarbete med, med oss andra som, som jobbar på Svenska Bad. Mm. Man kommer att ha mycket leverantörskontakter. Innebär det resor i tjänsten? Ja, men det är helt korrekt. Dels så har vi ju produktion bort i Asien, vilket innebär att man behöver eh, åka till Asien. Eh, vi jobbar nära tillsammans med våra leverantörer i Asien. Eh, men det innebär ju också resor i Sverige, Skandinavien och övriga Europa. Mm. Så det, det finns definitivt ett mått av resande i tjänsten. Du, vad ska vi säga, vad är det roligaste med den här tjänsten? Jag skulle vilja säga att man, vill man vara del i ett bolag som vill utvecklas och som kommer att utvecklas och man, man vill ha en aktiv del utav företaget och företagets framtid så ska man absolut söka den här tjänsten. Mm. Och man får jobba med dig? Och så får man jobba tillsammans med mig och de andra fantastiska medarbetarna som vi har på, på företaget. Mm. Ett härligt gäng. Du Ulrik, jättekul att få prata med dig. Lycka till med den här rekryteringen och lycka till med Svenska Bad. Tack så hemskt mycket.